Hej allihopa, idag ska vi spela in en crossbar challenge med Ben Mitkus, Dennis Chapman, Christian Lanne, Momo Alikar och Pontus Kingen, kungen av alla kungar. Den som träffas sist kommer få ett straff, det är totalt 5 straff och alla i gruppen Fiveish har kommit på ett varsitt straff. Häng kvar och var cool och fräck och ta med dina vänner och sätt dig i soffan och njut utav en piña colada med extra ollonsaft. Kram! Okej, straffet är, den som träffas sist, då ska det vara Fruit Ninja Football Gang. Så du kommer behöva nicka en vattenmelon, boom, kanske skjuta en banan, jada jada jada. Jag har mikropenis, vi kör! Det har du verkligen. Om ni undrar vem jag är idag, jag är Luka Modric. Om ni undrar vem jag är somali. Hej, ska du stå där bror? Kör du, varför? Flytta på han med våld då bror. Så. Så ja. Visa vem du är Dennis. Oh! Uff! Yes! Ey, det här är nerve-wracking valla. Ska det vara så här, vet jag, har ni lägga in lite musik nu för att bara kolla hur vackert det här är. Lägg in musik nu. Trap it, trap it. We be trap. We be trap. Abo! Det är fan nära. Det är riktigt nära. Jävlar, Ben. Tack. Allt handlar om att trappa. Shoutout till Bens naglar. Yes. Shoutout, shoutout. Let's go! Emo gay time! Yes! Ey, vi alla är nära ändå. Hämta, hämta den här. Championne! Championne! Ole, ole, ole! Let's go bush time! Let's go bush! Konstigt nog. Ska ni kunna bara så här, kolla. Vi ska backa, det är ingen fara. Kan ni bara ställa er så här bredvid varandra bara? Bredvid varandra här. Här, ställ er bredvid varandra. Jag hände, vill ha applåder? Läktare? Läktare? Okej. Benny, Benny. Abo! Fattar du? Fucking broder! Vänd vidare! Den är så dålig! Jag tror på dig! Fuck, vad brum! Ge vem till vatten! Modric! Jag ber dig sätta den. Jag ber dig sätta den bro, jag ber dig sätta den. Jag har inte ont i foten. Okej, det är sant, det är sant, det är sant. Tjocki! Mera öl, mera öl! Asså, shit! Jävla! Jag vill ha en straff, gå på spybar. Enkelt. Jag ber dig sätta den. Kalldusch och vad? Nej, alltså jag tycker Pontus är så fucking cringe. Men jag kollade, va? Vad gjorde jag? Men nu kollade jag fram. Det är för hård alltså. Ge bort! Varför går du dit hela tiden? Nu lär den här videon! Jag hatar det här football challenge. Jag hatar det här football challenge. Yes. Nej. Oh! Fan, det är tråkigt att göra den här challengen med folk som typ inte kan spela fotboll. Okay, vad menar han? Okej, hör då, hör då, hör då. Vad menar han? Hör då. Ja, kör då. Pontus attack, Ben attack. What? Ey, det räcker! Nej, det är så nära! Det var nära. Fan, hon har svart magi på det här skiten. Ja, han joinar dem. Men alltså, det är så fucking nära! Sluta igen, det slutar igen! Oh my god, det är en till! Dennis Mark. Vart ska du? Vart ska du? Du tog för mycket kraft! För mycket! Yes! Grejen är, jag vet inte själv alltså. Yes! Men då? Jag vill att du ska sätta dig. Jag vill också! Ey Christian, kör snabbt! Okej, runda 23! Det räcker! Va? Jag sa det! Va? Vad sa du till han bror? Åh! Oh! Jag är kvar, jag är kvar. Ja, just det, just det, just det, just det. Just det. Bara cringe, bara cringe, cringe power. Okej, cringe power, cringe power. Det är så fläck, vad det är nu? Det är nu så fucking fläck. Ass! Det är nu! Yes! Ey Pontus, du fuckar hela leken, ni måste göra om. Fuck, vad snyggt! No look, jag knullade alla. Kolla, jag hypade henne, jag träffade henne först då. Yes! Kolla, kolla. Nej. Det var bra! Fuck! Den var bra! Det är cringe power! Cringe power! Det är inte sant! Träffa den! Jag var Busha World! Jag får göra straffet Fruit Ninja Football. Here we come! Ey, grabbar, syla på han, okej? Bredsida!
Bröst och klack. Hej! Hej! Yeah! Hej, din farsa! Pissakleta, pissakleta! Pung mot pung! Okej, Pontus! Det träffade alla. Banan på banan och alla. Bollan åkte upp i magen. Akta! Andas bara. Pontus, vi är män! Bredsida! Vi kör huvud bakom dig! Nu huvud, är du redo? 3, 2, 1. Bra, Pontus! Jag hatar ju matsvinn, men... Det här, ja, det vart fan matsvinn. Alltså, vi måste äta upp det här nu, hörni. Så att det inte blir matsvinn. Skål, skål. Ät bananerna. Ja. Grabbar, kom och ät bananer! Den här, vem vill ha den som hade Pontus i pungen? Den här pungen. Den här var i arslet. Frukt ninja, mission completed. Bonus round, lame, banane. Olle. Lame, banane. Men vart är min örfil då? What the fuck är det här? Hallå. Tycker du att det är okej? Är det, alltså, kan vi tillåta det? Vad gör han för något? Han spänner sig med en 12-årig kille. All right, nästa straff. Man kommer bli ärslad. Jag kommer ställa 5 snabba frågor. Och chokar man frågor och svarar fel så blir man ärslad. Bam! Ah! Välkomna till Se och lär med Dennis Fat Fuck. Dennis Chapman. Ja, Ta min hand. Jag brukar inte säga det ofta, men det här är för Litauen. Ja, det är träff. Det är träff. Jag skriker aldrig Litauen. Litauen, det är mitt hemland. Gör för Litauen också. Jag knullar Litauens mamma. Ser du, det är därför du missar. Abbo! Vad djurigt man hade suttit i det. Ja, det är djurigt. Träffa Denko pungen, 10 poäng. Åh! Oh! Fuck vad nära! Alltså jag svär om jag... Alltså, hur kan jag vara så här keff alltså, på riktigt? Jag gör nu för Kroatien. Luka Modric. Shoutout till han. Kör bro, tänk inte. Ja! Han ser som Kalles kaviar, han lägger ball på oss. Kalles kaviar jävel. Kör. Fitta, jag kommer få äta så mycket bajs. Nej, jag måste skjuta också, mannen. Hej! Chilla. Ja, vem gör jag det här för då? Vem gör jag det för? För Nenne Frisk? Nenne! Aj då, Nenne. Ja, jag får äta bajs. Hur känns det? Hur känns det att förlora? Ja, hur känns det, är det att här... bli jesusad? Christian! Baraka! Christian ska hålla ett tal. Han ska hålla ett tal. Vad ska jag säga, bror? Svenska nationalsången. Okay. Jag vill leva, jag vill... Varför? Jag vet inte, jag bara sa något. Jag kommer ställa frågor till Christian nu. Failar han, då får han skott på sig av grabbarna. Redo? Ja. Vad heter Sveriges största sjö? Vättern. Fel! Skjut! Mamma! Bra. Det är Vänern! Det är Vänern. Heter det Vättern? Vättern är tvåa. Va? Ja. Vilka lag spelade CL-final detta år? Real Madrid och Chelsea. Skjut! Åh, oh, yes! Det var... Exakt, jag är fan Liverpool-fan, jag är dum i huvudet. Rangordna Sveriges 3 toppstörsta städer i till invånare. Stockholm, Göteborg, Malmö. Bra där. Vilka vann Allsvenskan förra året? Eller nu år alltså? I år, Djurgården. Fel, skjut! Det var Malmö. Hör det Ja, det var så hårt! Vem har mest månadslyssningar på Spotify mellan Ricky Rich och Adam? Ricky Rich. Ja, rätt. Alla dagar i veckan. Det vet man ju, för att han har gått viral i Tyskland. Varför säger du det där? Ja. 3,7 mille. Shoutout till Ricky, du är bäst. Okej, okay. Jag vill att... Okej, okay. Du ska singa lång. Okej. Okay. Okej. Okay. Fångad! Av en stormvind, natt i dig. Sju! Ingen kan... Ja! Ah! Yes! Ah!
Vilken keff låt! Mamma, vad keff låt! Nej, det var sista, det var fem. Det var sista, man. Var det sista? Fångad av en storm i natt till dig. Fan, vet jag, bre. Okej, okej, runda fyra är det nu, fan. Yes. Det är dags för mitt straff. Jag tycker vi ska sjunga den här hitlåten. We've been trapping. We in i public, hela låten, om man ska göra den dansen. Visa den på dansen en gång. We've been... Take that live. We've been trapping. Man ska på scenen, man ska på scenen. Ja, alla, alla, alla. Det är jättebra. Vad ska du? Det var jävligt kräft. Dennis får jag straffet direkt. Åh, oh, jävlar, en vild svin. Ett vild svin. Bad fuck. Oh! Ja. Klipp ditt skägg. Yes! Uff, det var en känsla ändå. Ey, innan han slår, lyssna på Bens hitlåt. Okay. We Be Trapping, den är fett bra. We Be Trapping, you can never ever stop it. Baby, fuck! Nej! Det hade varit för snyggt! Ja, det gör det bra. Ta min hand. Vänta, det var din tur va? Ja, det var det. Hallå! Fucking bröder! Ska vi strula? What? Hallå grabbar! Sjung I be loving, I be trapping! I be loving! Exakt så. Okej då. Jag älskar dig, tänk inte. Nu kör vi. Det är inte du. Jo, det är det. Nej, ja, nej. Jo. Va? Bara för han missade. Men bror, jag hade ett prank på min boll. Ja, men... Det är inte samma. Jag blev i min motion så blev det så, det är inte din tur. Va? Va? Så! Prank. It's a waterball challenge. Aj, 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 aj. Din dumma jävla idiot. Shit, jag inte var beredd på det där. Ja, men kör då, fan prankster. Asså, Dennis är bra. Jävla skitkvaliteten sprack ju. Ni fucking bror! Jag älskar er! Fucking kus! Tänk inte, okej? Kom igen nu. Mitt kus, mitt kus, mitt, min mitt kus. Bush, mitt bush, mitt bush, mitt bush. Ja, det är mitt kus kanske får ta sin egna låt. Kus. Ja, Ben får köra sin egna låt. I be loving, I be trapping, you can never ever stop me. I'll be loving, I'll be trapping. Tänk er den här live på en scen. Åh, det här är live på en scen. I'll be loving, I'll be trapping, maybe you can, why you acting? We be loving, we be trapping, you can never, ever stop. I'll be loving, I'll be trapping, maybe you can, why you acting? We be loving, we be trapping, you can never, ever stop. Dripping hard, I'm finesse, all finesses. Of the clash in pearl, life is precious. Going to places, hustling through all the stages, never thinking of your babies. I want you. I'll be trapping, maybe you can. Why you acting? We be loving. I'll be loving, I'll be trapping. You can, why you act? We be loving, we be trapping. I must skip through the phases. When I'm gone and I'm leaving them roses, so I try to give them the best of me. I won't lie, sometimes I feel lonely. These hyenas are low shit. Two strains on my chest, I'm feeling it so shit. I'm an outcast from the mess I'm leaving. We be trapping. You can never, ever stop them. Keep trapping, fortsätt trappa alltid. Det är bra, Ben. Tack så fan. Applåder. Bra, Ben. Ben, du gör det jävligt bra.
Glöm inte bror, glöm inte. Keep trapping. Keep trapping. Keep trapping. Keep trapping. Trappa hela vägen. Hela vägen. Trappa. We love the trapping. Exakt, hela vägen. You can never stop them. You can never stop them. Man ska gå till ett solarium och sola med typ en t-shirt på. Fuck for minus. En kvart. En kvart, 15 minuter. 1 plus 5, 6. Så vi kör. Dennis, du har aldrig varit så här lugn i en liten förut. Jag börjar undra om du var bra, bror. Bror, jag är så bra. Jag är så självsäker på det här med crossbar. Så jag bara chillar. Okay, är det så? Det är sexigt sagt. Vet du vad mer som är sexigt? Mm. Min kuk är i mun. Nu kör vi. Yes. Let's go. Älskar sånt. Ja, där skämde han ut sig. Fuck. Fick. Tror ni att jag får återhämta mig nu redan? Eller? Har den där? Tror jag kan köra utan skorna? Ja, 100%. Bror, du är mitt kuss. Alltså, du är mitt kuss. Jag liksom. Vet. Vet du vad det du betyder? Du fick kuss. Ja, det jag menar. Kuss jag kör utan skor nu. Ja. Jag hoppas. För du ben fit kuss. För jag kan inte köra med skorna, jag torskar bara. För du ben mitt kuss. Ben mitt kuss. Ben. Men vad fan? Kolla, Ben Mittkus har bränt kuss, säg. Ben bränt kuss. Ben har ont kuss. Okej då, Cristiano Ronaldo. Ja, jag kör. Cristiano Ronaldo. Okej, okay, jag skämde ut mig. Ja, jag skämde ut mig där lite. Lägg in den här videon. Vi tar en bild, vi tar en bild. Vi tar en bild, bara du. Sus, fick du med det där? Du, bara du, ja. Bara du. Han skämde ut sig. Är du cringe? Pontus cringear igen. Yeah. Pontus är cringe. Pontus är cringe. Jag vet att det kan. Ben. Ben. Benefit kuss. Ben. Mitt kuss. Jag kommer göra no look. Allt det, allt det där. Jag tänkte en gud som hon är en tia. Erik sa det ser bra ut. Då har hon inte tia längre. Nej. Hallå, vill du köra med mig på ryggen? Vi kör med mig på ryggen. Nej, okej, 1, 2, 3. Jag kan inte göra det. Jo, kör. Här, jag tar det här. Vad då ger mig som jag vore en figur eller någonting? Abba, ej min kud. Ej min kud, min kud, min kud, min dag, min dag. Ej, Pontus, lär mig shunon. Ja, ta kuken, ta kuken. Ej, bror, lär shunon. Nu, Allah, han är sjukare. Oh, vad nära det är! Va? Har det någon som satt där? Nej. Ja, det är jättesexigt. Helt otroligt sexigt. Det är jättesexigt. Du har inte rostat, va? Det här skottet kommer med på Clio News. What? Kör av drama. Den kommer inte vara med. Det här är för Litauen. Davai med svara med prek i bussen. Ja, fy fan, vad vidrigt. Ja, Davai funkade ju inte riktigt bra. Du snackade samtidigt. What? Någons pappa, behöver inte vara någons här, men någons pappa är bög. Ja, det är sant. Okay. Det är facts. Den här kommer gå viral på TikTok. Kolla på det här allihopa. Ja. Så alltså, jag kommer fan knulla min pappa. Va? Kör av Dennis pappas rövhål. Förlåt pappa. Och vad han måste genomlida. Vänta, vad gör det är du? Jag. Det är jag. Jag är efter Dennis. Nipple piercing. Nej, det handlar inte om det. Det handlar om fucking balans bara. Grickas också sen. Men vad fan? What? Vad fan är det för liv? Fy fan, det är så jävla... Det är så dåligt. Alltså, på gud vad ont jag har i foten! Ej, det här molnet är ett skitargt moln, alltså. Jag ska inte ljuga. Den där kommer knulla oss i röven. Det handlar inte om det. Det handlar om balans och sen grekas också. Grabbar, grabbar. Kom igen. Här. Höfter. Once upon a time! All the friends of us, we're gonna have a group sex again. Men vad fan, ni kan inte sjunga group. All of the friends are always here. And all the friends are men. He got a bathing ape t-shirt. And he got a cap that's a trucker cap. Alla män är vänner. Säg! Alla män är... Alla män är... Nej, men vad fan! Ja, då kör vi, Pip. Du går det då! Jag fattar det, va? Nej. Pontus ADHD-attack. Pontus har ADHD-attack. Varning. Jag har druckit en energidrycka. Jag har blivit bensin alltså. Jag har druckit en energidrycka. Han har blivit bensinkus. Allihopa, kolla in nu Pontus ADHD-attack. Han har 10 minuter. Är du med? Kolla. Jag är med! Det är så här, hans sketcher kommer igång. Jag är redo för Beyblade. Dra igång! Sätt igång det. 3, 2, 1. Oh, du var nära. Jättenära. Tack för fan, bror. Hjälp mig upp.
Okej, nu är det slutlekt, grabbar. Nu är pappa här. Ja, ja det är bra. Det är fan sjukt. Det var slutlekt. Ja. Ah, fett. Sorry, ingen fotbollsspelare här inte. Jag är noob. Din mamma. Är en vanlig man från Litauen, bosatt i Örebro med CJ. Hur ska det gå för Ben? Det gick åt helvete. Nu regnar det. Nu börjar det regna. Nu börjar det regna. Nu börjar det regna! Okej, snabbt, jag sätter den på grund av regnet. Bara för regnet, brorsan. Du vet själva, grabbar, applådera, applådera, applådera. Det här är mina bröder, det här är mina bröder, support. Hrvatska, hrvatska, hajde. Nu regnar det som fan, Göran. Jag visste det. Ah, var det ett prank? Ja. Det var det? Ja. Du blev prankad från en Ben Fitkus. Alla män är vänner! Åh, oh, jävlar vad hårt du spör. Om jag sätter den härifrån så vinner jag. Oh my god! Kör, kör! Ja! Hej Ben, du får sola. Men det är hans tur ju. Nej nu, du förlorar, du förlorar. Nej. Jo, Ben ska sola solarium. Ben ska sola solarium. Ben ska sola solarium. Vi alla vänner. What a be a man. Vi träffar den i din barn. Så jag kan gå hem. Skaka hand för gemenskapen. Och ni två också mina vänner. Alla här är män. Och vi är vänner. Alla här är vänner. Och alla här är män. Det här är det dummaste någonsin. Sola med en t-shirt. Lycka till, hundbränna. Och det är Pontus noob t-shirt vi käkade då. Han var noob. Så nu är jag noob hela vägen här. Okej. Hej, vad är det här för solarium? Wow! Det här solariumet kostar alltså 140 kronor för 10 minuter. Alltså för 10 minuter, 140 spänn. 15 minuter kostar 200. Lycka till, broder. Tack min broder. I love you. Flens. Du är en fin kille. Grekas också. Baby, we ain't got no place to go. 2 minuter, känns som att jag har suttit här i 57 minuter nu alltså. Kolla. Kolla här. Alltså det är så här, man kan, alltså allt. Det värsta grejerna här. Nu har man kommit ut från solariet. För fan vad jag är seg. Okej, okay. Ska vi kolla då? Ja. Är ni med? Jag ser. Mycket energi, varsågod! Jag tror att det blir fett med lite, men ändå någonting. Men kom igen, risa bara! Jättebra. Jag tror du? Jag ser på ditt ansikte att det är lite annorlunda. Ja, det är. Ja. Har du något jag tror keft, inte bra. Okej, okay, skitbra. Chocka mig. Vi kör en gender reveal här då. Okej. Okay. Du är brunare. Är det skillnad? Aj då, det sög. Ja, det sög. Ja. Wow. Det var det sämsta pranket. Ja, det sög det pranket. Det var ingenting. Nej. Får jag se din armar? Men... Nej, det var noll skillnad. Fan, vad kefft straff. Ey, jag har gener! Du har gener. Jag har gener! Jag tror också att gener. Du har gener, faktiskt. Homogen. Du blev inte snurrig, du blev inte brun. Vad är med dig, bro? Nej, du är homofob. Du blev inte hinkad när du dricker. Vad fan säger du? Min mamma är bög. Du kommer inte när min mamma också, vad fan. Ja, men ja. Shoutout till Eggis. Shoutout till farsan Eggis. Vi kör 45 grader. Fast med cheeseburgare med lite extra sås på, okej? Okay? Extra sås. Slow motion. Kolla. Visa på Dennis en gång. Så. Round one. Fight. Det är nära. Så jag har sett den direkt. Alltså det är nära, så här nära. Nej, Ben och alla. Han gör det fan bra. Ja, han gör det bra. Jag har fått in auran, alltså det är sjukt. Yes. Så häftigt. Kom. Ska jag den här, bror? Jag älskar dig, bror. Jävlar. Alltså, bara... Luka, Bucic. Luka, Bucic. Luka, Bucic. Pontus cringe. Det var nära. Det var noobit. Var det? Det var noobit. Om du missar den här är det en våldtäktsman. What? Iskallt, han sa det, walla. Ja, helt rätt. Pussa min mage, Aldrig. Pussa min mage! Nej, pussa hans mage. Pussa hans mage, jo. Det är only right, det är only right. Du måste pussa. För du sa sådär, det är only right. Pussa min mage! Han gjorde rätt för sig. Pussa min mage! Han är jätteledsen. Nej, men han blir ledsen, på riktigt. Nej, men Ben blir skitledsen. Det finns inget syfte med det här.
Det är vegansk mage. Vegansk är det inte. Nej, det är den inte. Nej, det är inte. Den är allt annat än vegansk. Ganzir. Jag hörde käftans tag. Han träffade ett stort hån. Vad var det där? Fett noobigt. Maja, nu kör vi, kom igen då! Får jag? Den är alltså hur? Ja, så den ska sitta! Pontus, det var cringe! Faktiskt. Nej, men käften. Nej, men vem det räcker? Om jag sätter den här, i alla män vänner. Nej. Momo, du kan, alltså du kan, alltså. Ni har sett det här nu, kolla. Ni alla som kollat på den här videon vet att jag alltid... Alla liksom har kollat på den här videon vet... Du är sämst på fotboll, bror. Du måste ha mer känsla, okej? Men Ben, käften Ben. Jag kan inte spela. Du kan inte. Habibi, kom till Dubai. Habibi, kom till Dubai. Jag ska göra det. Ni är fan lite halvt slut. Nu är jag din tränare. Walla, om du inte sätter det här, du får inte starta. Du är sämst på fotboll, bror. Du måste ha mer känsla. Sa inte jag till dig. Du får inte starta, brorsan. Jag fick straffet. Det med andra ord, han ska få en köttbit i ansiktet. Men ta en bild. Winner. Ta en winner-bild. Varför ska du få en winner när jag inte fick ens? Är du nu? Vi tar en loser-bild. Okay, han måste ta... Det är en icke-vigen. Vi tar en loser-bild. Det är en icke-vigen. Hur ska det bli att göra kött på en vegan? Det är fett nice. Yes, kött på en vegan. Yes! Cringe. Hey guys. You got fucking pranked. You got pranked. How do you feel to get pranked in like your own way? Tja, mitt namn är Ben Mitkus och idag ska jag få en slow motion burger på mitt ansikte. Mycket energi, varsågod. Och fy fan, usch, ej. Vänta, chilla. Rör dig inte, Ben. Jag är rädd. Ja, det är bra. Han håller på att få en slow. Sluta. Du måste vara noob. Men jag är inte noob. Jag är vegan, man. Nej, käften. Jag ska inte äta det! 3, 2, 1! Oh my god! Hey, det luktar jätteäckligt! Kött för veganen! Hey, alla ni som är veganer, kan ni supporta nu och fiskmåsar. Åh. Hey, den där var fet ändå alltså. Den var ändå fet. Shout out Ben. Applåder. Ja, Ben, du kan ju köra avslutet. Kör avslutet du. Yes. Jag hoppas att ni tyckte om dagens video. Lämna jättegärna en like, supporta vår kanal. Vi vill upp till 120 000. Vi vill gärna upp till 120 000. Om vi får kör. Lämna en like, kommentera, subscriba. Nej, men vi har ju ungefär 108 000 subs nu. Och vore skitkul om vi kunde komma upp till 120. Kommentera så vi kanske kommer på 1000 stycken kommentarer. Mega. Likea. Och fy fan vad sås jag fick. Ja, det är lite. Ni är livet. Du har här också. När jag får 120 000, då bara ser jag din kropp med min tunga. What the fuck? Okej, jalla, hejdå. Jag ska göra vad vi ska göra. Efter er.